Hej! Välkomna till Antrop. Katarina Walter heter jag och jag är vd här. Antrop hjälper andra organisationer att förstå sina kunder och använda den kunskapen om deras behov, drivkrafter och problem för att förbättra den egna organisationen och de egna tjänsterna. Idag ska vi titta på en del som vi använder i det här arbetet och det är kundresan och ett viktigt sätt att använda kundresan är att ha en som bas för innovation för att komma på hur ska det nya, det förbättrade vara. Och den som ska hjälpa oss med det här idag att förstå lite mer om hur man gör är Jenny Pettersson Lindberg. Hon har tidigare varit global digital chef på Skanska. Nu är hon Head of Change Management på Antrop och har varit i en mängd uppdrag där hon har hjälpt organisationer att själva bygga in innovativt och kundcentrerat arbetssätt. Så, då lämnar jag över med varm hand till Jenny. Välkommen! Ja, men som Katarina sa, väldigt roligt att få prata om ett av mina favoritämnen. Och idag ska vi prata om kundresor, jag lovar. Men först ska jag berätta om två saker mina drygt 20 år i designbranschen har lärt mig. Den första är att innovation är en förutsättning för framgång. För omvärlden rör sig allt snabbare och de organisationer som gör som de alltid har gjort hänger inte med. De vill bort och kunderna är inte lika framgångsrika. Den andra då. Teknik kan ju möjliggöra stora innovationssprång, men det är bara den innovation som faktiskt bygger på genuina kundbehov som kan erbjuda människor vad de behöver och som ger dem vad de tycker är verkligt värdefullt. Bara de som lyckas på sig. Och det här låter ju så enkelt och självklart. Varför pratar jag ens om det här? Ja, för att alla ni som har försökt, ni vet ju att det finns massor av hinder på vägen. Och jag kommer bjuda på en förklaring till att innovation inte händer. 95% av alla organisationer tar in kundinsikter. Bara 35% tar fram en åtgärdsplan och 10% agerar samt på insikterna. Alltså, en överväldigande majoritet av företagen har inte lyckats förbättra kundupplevelsen utifrån vad de lärt sig om kunderna. Insikter finns, men ageras inte på. Och som vi vet, insikter på hög eller kundresor som ligger och dammar skapar ju inget som helst värde. Så, istället ska du använda kundresan som ett verktyg för att driva innovation i din organisation. Och ett verktyg har ju mitt egen värde i sig, utan det är vad du skapar med det som spelar roll. Så jag kommer att berätta hur du ska göra det, hur du blir en skicklig hantverkare med ditt kundresverktyg. Och vad är då en kundresa? Ja, de flesta av er har förstås koll på det här, men vi kör en kort repetition. Kort sagt så är det att gå i kundens skor, att sätta sig in i deras liv och vardag. Och kundresor kan ju se ut på många olika sätt, men oavsett om de är mer visuella eller om det är mer text i rutor så finns det några saker de har gemensamt. De visar kundens interaktion med tjänsten över tid, vad man gör, hur man upplever och vilka behov som ligger bakom. För man utgår ju förstås alltid från kunden, hörs ju på namnet. Hur hen använder tjänsten och hur den passar in i kundens vardag. Vad som händer före, under och efter. Och två saker sticker ut. Det ena är ju att den ger en överblick över kundens helhet över kanaler. För kanalerna samspelar och det är helheten som skapar den här bra upplevelsen. Som alla utmaningar inte kommer att kunna lösas i en kanal. Och sen som sagt, den beskriver ju alltså kundens upplevelse. Den hjälper oss att förstå vad som fungerar bra och dåligt idag. Men det är helt avgörande att du inte stannar där. För hur bra kundresan än är, som du kanske har, redan har eller är på väg att ta fram. Den beskriver ju ett nuläge och syftet är ju att lösa befintliga utmaningar och problem som kunden har. Det kan du inte göra så länge vi stannar i nuläget. Så nöj dig alltså inte med att ta fram kundresan. Det är bara början. Men nu är det ju så tursamt att kundresan är också ett lysande verktyg för att prototypa det här nuläget. Att hitta möjligheterna till innovation i din verksamhet. Varför är det så? Jo, för att när vi gör en förändring så finns det alltid en risk. För om man bara ändrar någon detalj eller att alla jobbar på i sina silos utan att ha koll på helheten. Därför behöver vi zooma ut och använda den överblick som hela kundresan ger.
Och det är nu som vi kommer tillbaka till det här huret. För det är alltså det vi ska göra. Vi ska labba med hela kundresan. Det har blivit dags för oss att fylla på er verktygslåda med 8 riktigt bra möjligheter att innovera i din organisation. De funkar, och det vet jag, för jag har använt dem. Jag kommer gå igenom alla en i taget, och det är de här. Vi har hitta nyckelresorna, fixa friktionspunkterna, maximera höjdpunkterna, förstärk starten, skapa ett bra avslut, ta bort onödiga steg, förstå beroenden och väntan innebär möjligheter. Alltså 8 möjligheter till innovation. Första innovationsmöjligheten. Ja, men i den bästa av världen så kan ju kunder röra sig helt fritt över alla kontaktytor genom hela kundresan. Omnikanal brukar man ofta beskriva det här som. Men det finns en utmaning i att underhålla alla kontaktytorna med kunden på samma nivå över tid. Det kräver mycket resurser. Så en vanlig strategi är att vi hittar nyckelresorna och designar för dem i första hand. Ett exempel är Mobile First, där vi designar för de kontaktytor som stödjer kundens mobila liv och livet i rörelse. Och genom att vi får färre kontaktytor och färre kanalövergångar så förenklar vi förstås för kunden, men också för verksamheten som ska underhålla kundresan. Ett annat sätt att jobba med nyckelresor är att göra separata kundresor för olika beteendetyper, alltså olika grupper av kunder som har olika beteenden och behov. Det här exemplet tog vi fram när vi jobbade tillsammans med Tillväxtverket kring nyanlända som ville bli företagare. Genom de här nyckelresorna, genom den här kartläggningen, så nyanserade vi bilden av vad en nyanländ företagare kunde vara och hur hen gjorde. För som ni anar så är det stor skillnad mellan den passiva planeraren och den drivna entreprenören till exempel. Och genom den här nyanseringen så blev det otroligt mycket lättare att utveckla stödinsatser som faktiskt gjorde skillnad som var relevanta för varje beteendetyp. Innovationsmöjlighet 2. Fixa friktionspunkterna. Det här många startar. Jag gissar att ni känner igen det. För när vi jobbar med det här området, när vi skapar ett bra flöde genom kundresan, det är ju nyckeln till att det blir både en bra upplevelse och en lönsam affär. För en negativ upplevelse, det kommer vi ofta ihåg som kund. Och det får ju inte bara påverkan på just det tillfället, utan hur vi upplever helheten. Så det vi behöver göra, det är att börja med att identifiera vad är kundens upplevda hinder? Vad finns det för friktionspunkter som gör att kunden fastnar? Eller kanske till och med halkar ur tjänsten helt när man lämnar. Och sen behöver vi minska friktionen, skapa nya lösningar som vänder det negativa till något positivt. Och det är också förstås ett enkelt sätt att komma igång med det här förändringsarbetet. Att börja innovationen där. Ett exempel. Ett äldreboende. Det är såklart en komplex miljö som ska fungera för både de boende och personalen. Så när vi skulle hjälpa Uppsala kommun med en plan för framtidens äldreboende, då visste vi att vi behövde sitta både på den fysiska miljön, arbetsprocessen och tekniken bland annat. Och genom hela kundresan för att det faktiskt skulle bli innovativt. Och ett exempel som vi hittade på när det gäller friktion, det var att för äldre, när man behövde sköta sin hygien, så var man plötsligt beroende av andra. Man kunde varken duscha på egen hand, man behövde hjälp i det, och man kunde inte ens duscha så ofta som man ville. Och så ser vardagen ut för väldigt många äldre som bor på äldreboende. Lösningen som vi hittade, det var att med hjälp av en duschrobot så kan den äldre klara sig själv. Och samtidigt så underlättade för personalen som slipper tunga lyft. Så det blev en win-win på båda sidorna av kundresan. Innovationstillfälle 3 då. Maximera höjdpunkterna. Ja, men alla kundresor har ju någon form av höjdpunkter. Och genom att ta tillvara dem och maximera dem så mycket som möjligt så kan vi alltså skapa en bättre upplevelse. Ett exempel kan vara att bygga upp förväntningarna eller att förgylla ögonblicket så att tiden både före och efter fylls med en positiv känsla. Vi kan också ge fler möjlighet att få ta del av den här höjdpunkten, fler kunder, fler olika segment, kanske till och med dela den med andra. Och när man ska använda sig av sina höjdpunkter, då behöver man ju veta, vad har vi, vår organisation, för styrkor i mötet med målgruppen?
Gapminder, säkert bekant, är en organisation grundad av den världskända forskaren, läkaren Hans Rosling, har lyckats genom att de alltid använder sig av den aha-upplevelse som uppstår när man får ny kunskap om världen som inte stämmer med ens förutfattade meningar. Och på det sättet har man lyckats nå ut med forskningsresultat till världen, till en bred publik som annars inte skulle ha en aning om de här sakerna. Ett exempel är då appen Gapminder Worldview Upgrader som vi har tagit fram tillsammans med Gapminder. Och där vi då i samarbete med dem jobbade med hur vi kunde maxa den här känslokurvan genom att verkligen använda oss av den här aha-upplevelsen. Innovationstillfälle 4, förstärk starten. I början av upplevelsen så sätter vi faktiskt förväntan för hela resan som kunden tar sig igenom. Och det handlar inte bara om att det ska bli en mysig start, utan vi kan också verkligen skapa förutsättningen för att kunden ska kunna ta tillvara allt som upplevelsen innehåller. Och det kan till exempel innebära att när man är på väg in i en längre vårdupplevelse, att man sätter av tid för extra möten, fysiska möten gärna, där man etablerar relationen och bygger förtroendet mellan patienten och de människor i vården som man kommer att ha direktkontakt med. Och ett annat exempel på det här med en förstärkt start. När vi jobbade med barns och ungas informationsbehov i kontakten med socialtjänsten så blev det väldigt tydligt att det här var någonting som var väldigt svårt för många barn, eller kan man säga alla barn, kommer i kontakt med socialtjänsten. För man befinner sig i en akut kris och man är automatiskt i underläge just för att man är barn i en värld av vuxna. Och kan ha jättesvårt att få eller ta reda på det man behöver. Man kanske inte ens vågar fråga. Och genom att vi kunde utgå från inte bara de rättigheter man har utan också de behov man har som barn och ung, så kunde vi ta fram en app, Koll på oss, som hjälpte till med det här att få rätt information, sina villkor i en kanal som funkar för mig. Så genom att förstärka starten så blev inte bara starten bra, utan det blev sannolikheten att man faktiskt kan ta sig igenom den här kontakten med socialtjänsten på ett rimligt sätt. Innovationsmöjlighet 5. Skapa ett bra avslut. Ja, nu pratade vi nyss om starten. Den tänker vi ofta på, för det är liksom inledningen. Men avslutet glöms ofta bort. Och det så kan det vara för oss, men inte för kunden. Kunden kommer alltid ihåg hur det slutar. Det finns också en teori som ni säkert hört om, peak and rule. Och den handlar just om det att vi bedömer våra tidigare upplevelser till väldigt stor del från hur var man bäst, peak eller avslut, end. Och när vi gör det lätt att avsluta och ser till att avslutet sker i en positiv anda, så kan det vara en nyckel som gör att kunder kommer tillbaka. Och det blir såklart extra viktigt i alla branscher eller organisationer där det finns en hög rotation och där man ofta byter mellan olika tjänsteleverantörer. Och ändå finns det massor av dåliga exempel. En annan anledning till att fokusera på det här med bra avslut, det är ju att vi har ju såklart idag ett mycket högre hållbarhetsfokus i allt vi gör. Och då behöver vi tänka mer på hela livscykeln, inte minst när det gäller fysiska produkter. Några som tänkt på det är Polen och Pyret. För den tristaste stunden i kundresan för kläder, det är ju när man inte kan användas längre. Polen och Pyret hjälper sina kunder att reparera, ärva, sälja, hyra eller återvinna sina kläder för att få till det här bra avslutet och med en valfrihet som gör att kunden väljer det som passar dem. Och genom att de då hjälper kunderna både vara ansvarsfulla konsumenter men också få ut mer värde av den här investeringen som man faktiskt har gjort när man köper ett klädesplagg, så stärker man relationen till sina kunder. Innovationsmöjlighet 6. Att ta bort onödiga steg. När vi siktar på att göra upplevelsen så enkel och smidig som möjligt för våra kunder, då kan vi titta på om det finns några onödiga steg som kunden går igenom. Finns det till och med steg vi kan ta bort helt? Eller finns det saker eller aktiviteter som vi kan göra för att förbereda för kunden, för att göra upplevelsen bättre eller göra åt kunden till och med? De klassiska stegen eller momenten handlar ju ofta om att tänk om man kan slippa det här fysiska momentet med att betala, alltså go finns där.
eller att vi låser bilen automatiskt, bara att genom att jag lämnar den. Men det finns andra typer av exempel som inte är lika uppenbara och som inte handlar om digitala tjänster. Mellan 2008 och 2012 fanns ett av de mest populära, impopulära ska jag säga, om Freudians liv, någonsin, vabbintyget. Det var en pappersblankett som skulle skrivas på av förskolan varje gång det var vabbin på gång helt enkelt. Och förutom en massa krångel för inte bara föräldrar utan inte minst förskolor som fick massor med admin som de inte var så sugna på, så ledde det till den oönskade konsekvensen att man vobbade mer. Alltså att man avstod från att använda föräldraförsäkringen fast det var befogat. Och ändå blev det ingen på effekt som man kunde påvisa kring det här bidragsfusket som man i början ville komma åt. En riktig fail med andra ord. Så när det till sist togs bort, efter år av missnöje, sparade man dessutom som en bonus in 22 miljoner kronor för att Försäkringskassan fick en enklare hantering. Och reaktionerna från föräldrarna bara tunnade upp. Innovationsmöjlighet 7. Att förstå beroenden. Att det här med att jobba med rotorsak, det är vanligt inte bara inom kundresor utan också kring vanligt förekommande kvalitets- och förbättringsarbete. När vi bara tar bort symptomet, då kommer ju såklart felet tillbaka antingen på identiskt sätt eller på något liknande sätt. Och ändå är det jättemånga verksamheter som ägnar sig åt ständig brandsläckning och problem som bara kommer tillbaka. För man har inte lyckats hitta och ta bort rotfelet, rotorsaken. En metod för att göra det här är att fråga sig 5 gånger varför. Alltså, varför blev det fel? Man får ett svar. Och sen frågar man igen, varför hände det här? Och så vidare. Ni fattar. 5 steg ner och då börjar man komma till den här riktiga kärnan. Genom att man har grävt djupare. För det som är viktigt är att vi söker efter vad som är fel. Inte vem som har gjort fel. Ett exempel på det här då. På SVA, Statens veterinärmedicinska anstalt, en riktig tungbrickare. Som vi har hjälpt att förbättra sin kundupplevelse. Så hade man blivit expert på att hjälpa sina veterinärer i alla väder. Även om det kom in en remiss som var handskriven på ett kaffefläckigt kuvert så löste man det. Det behövdes i och för sig rätt mycket ansträngning. Man behövde adminpersonal som stansade in allt manuellt. Man var experter på krångliga handstilar. Man hade personal som hade jobbat så länge som hade full koll på förkortningar och specialavtal och såg till att allting funkade. Och allt det där löstes vi av. För man var väldigt mån om sina kunder. Men det var bara det att de löste fel problem. Idag har man istället löst just den här rotorsaken. Och tagit bort de manuella remisserna som gav möjlighet till de här handskrivna trassligheterna. Och har idag en smart digital remiss. Den sparar tid, den sänker kostnaderna. Men kanske ännu viktigare, den ger snabbare och mer korrekt resultat för kunderna. Som ju var de man ville hjälpa in the first place. Det här kanske låter trivialt. Men de flesta verksamheter har sådana här exempel. Och vi blir hemmablinda och blir väldigt duktiga på att lösa symptom. Så, den sista innovationsmöjligheten. Väntan innebär möjligheter. Ja, i alla slags kundupplevelser så uppstår det någon form av vänta. Allt från faktiskt en riktig fysisk väntan i ett väntrum, så vårdgivare, eller när vi väntar på en leverans eller en besked om något slag. Till exempel om man signar upp sig för en ny lägenhet kan det ta mer än ett år från kontrakt till att man faktiskt flyttar in en färdigbod. Men väntan är alltså en möjlighet att förbättra kundupplevelsen. Det mest basala är såklart att det finns tydlig information om varför eller hur länge man behöver vänta. Men vi kan använda den smartare än så. Det finns möjligheter att nyttja tiden till något som faktiskt skapar värde för kunden och organisationen. En väntan som är väldigt förväntansfull men också kan kännas väldigt lång, det är när vi har bokat en resa. Och från vårt samarbete med Skistar så vet vi att en skidresa börjar oftast med en form av stugbokning. Men det finns ju fler tjänster som kunden skulle kunna köpa till. Skipass, utrustning, skidskola. Och alla de här är anledningen till att kommunicera med kunden. Sen finns det såklart information om resmålet som hjälper till att förlänga upplevelsen. För den börjar ju redan innan vi har rest iväg, det vet vi ju.
Och behoven ser olika ut för olika målgrupper. Så till exempel barnen tyder ingenting, men de påverkar om familjen får en lyckad upplevelse. Så de ska såklart ha egen information. Till exempel när maskoten Valle kommer på plats i backen. Det här var alltså 8 möjligheter för att innovera med kundresan som grund. Er egen verktygslåda. Och du kan använda alla eller börja med en favorit. Där du tror att innovationsmöjligheterna är bäst. Lycka till nu med att skapa en bättre kundupplevelse och att innovera med kundresan som verktyg. Tack för mig. Bra, tack så mycket Jenny. Väldigt kul att få fördjupa oss i det här ämnet idag. Och jag vill säga tack till alla er som har varit med och lyssnat. Det var över 250 anmälda idag, så det märks att man är intresserad av det här ämnet. Jag vill tacka för det här året också. Det har blivit 9 webbinarier och nu kommer vi ta lite julledigt. Men nu ska vi se vilket datum det är. Det är i januari, jag tror att det är 19 januari, så är vårt första webbinarium för nästa år. Och där kommer det handla om hållbarhet i digitala tjänster. Så det kommer en inbjudan till det i mejlen här inom närmsta dagen. Så kika på det. Det kommer också i det här mejlet en film om ni inte såg hela Jennys föreläsning idag. Eller vill dela den med någon. Det kommer även, om ni vill få tips löpande om den här typen av webbinarier och artiklar som vi skapar, så sign upp er på vårt nyhetsbrev. Det var det hela för idag. Så god jul från oss alla till er alla. En god jul. Ha det bra. Hej då.